delar av den 25:e filmen om den brittiska agenten James Bond spelas in i Norge, skriver NRK. Nyheten bekräftas av det norska filminstitutet, som enligt NRK ska ha pungat ut över 47 miljoner norska kronor för att locka dit produktionen. Inspelningen av filmen med Daniel Craig i huvudrollen väntas starta i London i mars. Det är osäkert när filmteamet dyker upp i vårt västra grannland. Filmen har ännu arbetsnamnet Bond 25 tum och väntas nå biosalongerna den 14 februari 2020. Regisserar Jörg Karjoji Fukunaga som i september tog över sedan Danny Boyle lämnat arbetet. Fukunaga stod bakom den första hyllade säsongen av True Detective, 2014, och har sedan dess bland annat regisserat The Golden Globe-nominerade krigsdramat Best of No Nation, 2015.